Här är frågan hur mycket kväve som ska tillsättas för att skördens storlek ska bli maximal. Den här funktionen som jag har skrivit upp, den beskriver skördens storlek. Och det jag gör här då, det är att jag tar och deriverar den här funktionen och sätter derivatan lika med 0. Då får jag fram extrempunkter, alltså när skördens storlek blir så stor som möjligt. Och så sen läser jag av och så tar jag det lägsta x-värdet jag får av det. Det kommer att ge den maximala skörden då i det här intervallet. Så vi sätter igång och deriverar. Jag tar f' av x. Så det jag får här är alltså 0,006x upphöjt till 2 minus 1,62x plus 105,6, inget x där efteråt, och den här konstanttermen, den blir ju 0. Sen sätter jag f' av x är lika med 0. Det betyder ju att 0,006x i kvadrat minus 1,62x plus 105,6 ska vara lika med 0. Jag dividerar alla tre termer med 0,006 för att få x:et att stå ensamt. Så vi får x i kvadrat här minus 270 får vi där. Sedan får vi plus 17 600 lika med 0. Jag sätter och löser dem i PQ-formen. X lika med halva den med ombytt tecken. Det är 135 plus minus roten ur 135 i kvadrat minus 17 600. Jag får då x är lika med 135 plus minus. 135 i kvadrat är 18 225. Och så sen ska jag dra bort 17 600. Så får jag, när jag har slagit det och roten ur det, så får jag det till 25. Så mitt x1 är då 135 minus 25. Som är 110, och mitt x2 är lika med 135 plus 25 som är 160. Sådär. Så här så har jag mitt kväve som jag ska tillsätta. Svar. Hur mycket kväve det ska tillsättas? 110 kg per hektar.